Hallå på er! Jag har som vanligt varit och läst lite nyheter och så. Jag tycker att det är ganska spännande. Men jag reagerar precis som vanligt på att det mesta handlar om juridik fast man säger inte att det gör det. Och man visar inte heller den juridiska grunden för det som man skriver om eller pratar om i nyhetssändningen. Idag läste jag en artikel på SVT om att unga framförallt inte har koll på sina rättigheter och skyldigheter som konsumenter. Så då tänkte jag bara ta det de pratar om i den, skriver om i den artikeln och lyfta in i en liten kort studie av vad säger lagen om våra rättigheter och skyldigheter. Och då ska jag plocka ner mig själv och sen så ska jag säga att jag ska titta först och främst på en lag som heter konsumentköplag. Och man hittar den genom att man googlar precis som vanligt. Googla konsumentköplag så kommer ni till lagen. Den är från 1990 kan vi se här. Det här kallas SFS-nummer. Visar närifrån lagen är. Och vi ska inte titta på alls mycket i den. Vi ska titta på ett par saker. För det första så ska vi säga, för vem gäller den här lagen? Jo, men det gäller när vi som konsumenter köper saker av en näringsidkare. Och vi kan få en definition av vad som avses med det här i första paragrafen. En näringsidkare det är någon typ, tänk ett företag och en konsument, tänk dig själv när du agerar som privatperson och köper en tröja eller någonting. Jag ska också säga någonting som är viktigt att tänka på. När man läser en lags inledning så kan man ofta se vad är det här för typ av lag? Det vill säga, kan man avtala bort den här lagen eller inte? På juridiska pratar vi om att det här är en tvingande eller en dispositiv lag. I det här fallet så är det faktiskt en tvingande lag till förmån för konsumenten. Det betyder att avtalsvillkor som avviker från lagen, de får inte vara sämre för konsumenten. Och det framgår av tredje paragrafen i konsumentköplagen. Så man får avtala med sin näringsidkare om bättre villkor än lagen, men man kan inte avtala om sämre villkor för då gäller ändå lagens skyddsregler för oss som konsumenter. Ja, vad är det då vanligaste som den här SVT-artikeln tog upp också, att man har inte riktigt koll på sina rättigheter och skyldigheter vad gäller fel på en vara. Och då får vi scrolla ner lite grann tills vi kommer till 16 paragrafen. Där har vi en rubrik som heter fel på varan. Vad avses som fel på varan? Där kan man ta jättemycket. Ni kan fördjupa er i detta om ni vill. Jag har en lektion i konsumentköplagen som heter just konsumentköplag som ligger i min playlist som ni kan kolla på. Men jag ska bara säga någonting. Ja, men det kan vara till exempel att en vara inte har samma kvalitet. Det kan vi ta som man har tänkt sig. Vi tänker att vi köper en tröja, en röd och fin tröja, och så tvättar vi den enligt konstens alla regler, enligt tvättanvisningarna. Men när vi tar ut den så är den inte röd längre, utan all röd färg har försvunnit. Den är numera en dassig, rosa, vit tröja. Jättetråkigt. Ja, men då är det kanske något fel på kvaliteten i den. Oj, jag ska bara plocka ner. Vad kan det mer vara? Ja, men art. Om jag köper en iPhone men får en Android-telefon, ja då är det fel på arten på det jag köper. Här kan man läsa i 16 paragrafen att det kan vara väldigt mycket annat som också är fel på en vara. Bara så att ni vet vad ni ska kunna hitta det lite grann. Vad ska man då tänka på när det gäller fel? Jo, en vara. Huruvida den är felaktig eller inte, det ska bedömas med utgångspunkt i hur den här varans skick var när man köpte den. Det framgår 20 paragrafen. Frågan om varan är felaktig ska bedömas med hänsyn till dess beskaffenhet när den avlämnas, det vill säga när man tar emot den. Och då är det så att den här röda tröjan till exempel, ja, men den var ju röd när jag köpte den. Men den var ju inte röd efter första tvätten. Är det då ett så kallat ursprungligt fel? För det här kanske är så att en säljare någon gång säger till er att det här felet är inte ursprungligt. Och då måste ni ju känna till det begreppet på något sätt. Ursprungligt fel, ja det har vi i 20 paragrafen. Och det är så att felet måste vara ursprungligt, det måste finnas från början. Men vi måste inte se felet från början. Det måste egentligen inte vara fel på den från början. Men förutsättningen för felet ska finnas där från början. Den där röda färgen som släpper för lätt i tvätten. Ja, den förutsättningen för att det ska släppa för lätt i tvätten, det fanns redan från början och då är det ett ursprungligt fel. Det är inte så att vi måste märka det direkt när vi kommer hem. Utan
Kan vi liksom på något sätt göra gällande att den här ska ju, en tröja ska ju hålla i mer än en tvätt? Ja, men då är det ett ursprungligt fel om den inte håller mer än en tvätt. Så där hade vi ursprungligt fel och sen så har vi 20a-paragraf man kan behöva känna till också. Som handlar om att om en säljare någon gång, när ni kommer tillbaka efter 2 veckor och säger att det där är inget ursprungligt fel. Så säger ni att jo, det är det visst det. Så säger de, fast det är du som ska bevisa att det är ett ursprungligt fel. För så är det faktiskt. När vi påstår någonting så ska vi bevisa det. Och det blir jättesvårt för dig då. Hur ska jag bevisa att felet fanns ifrån början? Då finns 20a-paragrafen som stöd för oss. För den säger att nej du lilla säljare, första 6 månaderna så är det du som ska bevisa att det är jag som har förstört varan. Det vill säga, jag ska inte bevisa att det är ursprungligt fel. Det är du som ska bevisa det de första 6 månaderna. Där har vi en så kallad omvänd bevisbörda, pratar vi om i juridiken. Vad har vi för påföljder vid fel på varan? Ja, men det har vi i 22 paragrafen och några till sen. Vi kan till exempel kräva avhjälpande, att den repareras på något sätt. Omleverans, att vi får en ny prisavdrag, att vi får nedsatt pris, vi får tillbaka pengar. Eller vi kan häva köpet. Det betyder att alla prestationer återgår. Har jag betalt pengar får jag tillbaka dem och får lämna tillbaka varan som jag inte är nöjd med. Vem är det som bestämmer vilken av de här som gäller? Jo, det är i huvudsak säljaren som först får välja huruvida säljaren vill avhjälpa eller ge en ny vara. Det är det första steget. Sen först efter det så kan man gå vidare med lite andra alternativ där då. Vad har man då? Nu har jag pratat rättigheter, men vi har ju skyldigheter också. Vad har man för skyldigheter som man måste tänka på? Reklamation, jätteviktigt. Reklamera varan. Köparen får inte åberopa att varan är felaktig om man inte lämnar säljaren meddelande om felet inom skälig tid. Reklamation betyder att vi talar om för säljaren, jag är inte nöjd med den här varan. Det måste vi göra inom skälig tid. Vad är det? Det vet vi inte. Det är ett begrepp som används ofta i juridiken. Skäligt. Så snabbt som möjligt är väl en bra huvudregel. Så snabbt som möjligt så ska man alltså reklamera, det vill säga meddela säljaren att jag är inte nöjd med den här varan, jag vill ha någon form av åtgärd på det här. Vi har möjlighet att reklamera en vara i upp till 3 år från det att vi mottog varan. Så att reklamationsrätten är i 3 år. Så om en säljare någon gång säger till exempel så här, för det är inte helt ovanligt. Ja, du fick 1 års garanti, men garantitiden är slut när du kommer tillbaka efter 1,5 år. Så att tyvärr, vi kan inte göra någonting. Kan ni visst det? Jag har 3 års reklamationsrätt. Det måste dock vara att felet är ursprungligt, så att ni får inte själva ha tagit sönder varan. Så. Men man har rätt att reklamera en felaktig vara i upp till 3 år, enligt konsumentköplagen. Det var det. Rättigheter. Absolut, är det fel på en vara kan vi kräva någon form av påföljd. Men vi måste uppfylla vår skyldighet, det vill säga reklamationen. Sen finns det mycket annat man kan lära sig denna om försenad leverans och sådana saker. Det är också spännande. Kolla min YouTube-kanal, där ligger en lektion om konsumentköplag. Jag ska kort säga någonting om lag om distansavtal och avtal utanför affärslokal också. Om ni handlar på nätet, för det gör vi ju rätt ofta, då gäller den här lagen också. Och här har vi lite fler rättigheter som vi behöver känna till. Till exempel så har vi, jag ska se vart vi ska ta. Vi ska se vart vi ska ner till andra kapitlet, 10 paragrafen tror jag. Konsumentens ångerrätt. För att i konsumentköplagen så har vi inte rätt att ångra oss egentligen. Näringsidkaren kan vara schysst och ge liksom öppet köp, men det är inte lagstadgat som det heter. Det har vi inte rätt till. Men om vi har köpt någonting till exempel på nätet eller vi har köpt någonting av en hemförsäljare, någon som kommer hem till oss, eller att vi har sprungit på någon sån här försäljare, ni vet på ett köpcentrum som står i någon monter och säljer någonting sådär. Ja, men då gäller den här lagen också och då får vi faktiskt ångra oss i 14 dagar. Så det har vi en liten extra trygghet när vi handlar på till exempel. Det betyder att vi behöver inte hävda att det är fel på varan, vi får ångra oss i alla fall. Och det är ju superbra. Undantag från ångerrätten har vi i 11 paragrafen. Till exempel så har vi här att köp av resor och liknande inte omfattas av ångerrätt.
Den här kan ni också läsa mer i på egen hand. Men det här var mitt sätt att på något sätt ta en artikel som jag har läst på SVT som handlar om juridik men som inte berör juridiken egentligen utifrån lagtext. Koppla in det i lagtexten och jag hoppas att det har varit till någon form av hjälp. Kolla min YouTube-kanal för andra mer utförliga lektioner om konsumenträtt. Bra, hej!